Det tredje och sista folkmordet vi ska fördjupa oss i är det folkmord som ägde rum under några dagar i Srebrenica i Jugoslavien år 1995. Vi ska börja med att titta på Jugoslaviens bakgrund. Den socialistiska förbundsrepubliken Jugoslavien existerade mellan år 1945 och 1992. Länderna som var en del av Jugoslavien var Serbien, Kroatien, Slovenien, Bosnien-Herzegovina, Montenegro och Makedonien. Jugoslaviens president Tito dog år 1980. Och i takt med hans död så växte sig nationalismen väldigt, väldigt stark i Jugoslavien. Ni känner till begreppet, så här kommer med en liten upprepning sedan tidigare. Nationalism är ett tankesystem som utgår från att det finns en speciell grupp, nationen då, med vissa karaktäriska och det med nationen förknippade värden och intressen som är viktigare än andra kollektiva värden och intressen. Och 1991 har nationalismen växt sig så pass stark att Kroatien och Slovenien lyckas bli självständiga. Självständigheten blev ett startskott för det krig och konflikter som pågår från då 1991 till 2001, som brukar kallas för de jugoslaviska krigen. Gränser flyttas i takt med att de olika arméerna vinner mark i olika områden i Jugoslavien. Här ser ni gränserna år 1991 och hur de förändras framåt. Här är hur det ser ut 1998. Etnisk rensning förekommer under alla dessa åren under krigen. Och de som drabbas värst är bosniemuslimerna, som man brukar kallas för bosniaker. Och nu ska vi då titta på Srebrenica. Och 1992 i april, alltså ett år efter att den jugoslaviska krigen har börjat, så vill den bosnienserbiska armén ta över delar av Bosnien som de ansåg tillhörde dem. Kroater och muslimer fördrivs genom systematiska attacker för att skapa ett etniskt homogent samhälle. Det sker förföljelse, deportering och även mord. Den bosnienserbiska armén fördriver bosniemuslimer från deras hem längs med floden Drina. Bosniemuslimerna flyr till staden Srebrenica som är försvarad av den bosniska armén. Srebrenica-enklaven, en växande muslimsk befolkning som var omgivet av en bosnienserbisk territorium. Så det var alltså en muslimsk befolkning inne i Srebrenica och runt om hela detta så var det bosnienserbiskt territorium. Och 1993 då pågår krig runt om Srebrenica och stadens befolkning. Och de muslimer som har flytt dit är nu helt omringade av serbiska styrkor. Situationen för civilbefolkningen förvärras hela tiden. Och på grund av Srebrenicas utsatta läge bestämmer FN att staden ska göras till en safe area, alltså ett skyddat område. Det betyder, enligt FNs resolution 819 och även senare 836, att området ska hållas fritt från väpnade attacker. Befolkningen ska skyddas och FN skickar dit en fredsbevarande styrka bestående av 300 soldater. Deras uppdrag är att se till att det skyddade området respekteras. Men eftersom att det inte är ett fritt stridsförband är det varken tillräckligt många eller tillräckligt utrustade för strid. Det visar sig snart att det skyddade området inte respekteras av varken Bosnien-Herzegovinas armé eller av den bosnienserbiska armén. Thomas Karamans, som är överste löjtnant i den holländska fredsbevarande FN-styrkan som har skickats dit, noterar att den bosnienserbiska armén kommer allt närmare staden. Och 1995 så kommer den bosnienserbiska presidenten Karadzic med ett direktiv som kommer att kallas för direktiv 7. Han ger order om att förbindelsen mellan Srebrenica och en närliggande stad som heter Sepa ska brytas.
Det innebär att FN-soldater som har varit på permission hindras från att komma in i det skyddade området igen. Det innebär också att hjälporganisationer stoppas och matleveranser inte når fram, vilket skapar en ohållbar situation i Srebrenica. Den bosnien-serbiska arméns överbefälhavare, Mladic, ger sedan ett ytterligare ett direktiv som kommer att kallas för direktiv 7,1. Det innebar att det beordrade aktiva stridsoperationer i området kring Srebrenica. Bosnien-serbiska trupper börjar gå till attack mot FNs observationsposter och kommer allt närmare staden. Senare erkänner FN att man har gjort en fel bedömning av attackerna. Man trodde att attackerna endast var till för att begränsa det skyddade områdets storlek. Den holländska FN-truppen, som är både försvagad och förminskad i antal, begär stöd från NATO i form av stridsflyg, men får inte det. Direktiv 7 och 7,1 har efteråt sett som en strategi för att förvärra situationen inne i Srebrenica och försvaga FN-styrkorna. Det har betraktats som ett led i planeringen av det folkmord som genomfördes. Och här har ni de två som kom med direktiven. Presidenten och överbefälhavaren. I juli år 1995 intas Srebrenica av bosnien-serbiska trupper. Syftet är att göra området till ett bosnien-serbiskt territorium och rensa området från den muslimska befolkningen. De holländska FN-trupperna avväpnas och förlorar kontrollen över staden. Samtidigt så flyr ännu fler människor från området runt omkring staden in till Srebrenica och till FN-basen Potocari. Över 20 000 flyktingar tar sig till Potocari, men långt ifrån alla får plats inne i basen och många tvingas övernatta utanför. Sveriges utrikesminister Carl Bildt är EUs representant. Han försöker uppmana till förhandling istället för strid. Och förhandlingarna hålls också mellan den holländska FN-truppen, representanter från Srebrenica och den bosnien-serbiska armén. Under förhandlingarna skyller Mladic situationen på att FN-truppen har blandat in NATO. Mladic argumenterar också för att muslimernas enda sätt att garantera sin egen säkerhet är att lägga ner sina vapen och förbereda sig på att lämna området. FN ger slutligen upp kontrollen över basen i Potocari och den bosnien-serbiska armén tar över. Srebrenicas muslimska befolkning saknar nu helt skydd. Efteråt har FN beskyllts för att ha agerat felaktigt och brutit sitt löfte om att skydda Srebrenicas befolkning och flyktingarna på FN-basen. Ett stort antal bussar ordnas fram. De ska användas för att transportera de muslimska flyktingarna, kvinnor och barn, från Srebrenica till områden som kontrolleras av den bosniska armén. Samtidigt ges orden att alla män och pojkar i stridbar ålder mellan 15 och 65 år ska separeras från resten av gruppen. Den bosnien-serbiska armén hävdar att anledningen till detta är att de vill försäkra sig om att inga krigsförbrytare håller sig gömda bland den civila befolkningen. Situationen i FN-basen på Potocari är kaotisk och våldsam. Vittnen har efteråt berättat om att flera kvinnor utsätts för våldtäkt och att flyktingar blivit misshandlade och hotade av de bosnien-serbiska soldaterna. Kvinnor och barn bådas att gå ombord på bussar som ska ta dem till Bosnien-kontrollerade områden. Den här förflyttningen av människor sker så pass snabbt och effektivt. Bussar, bränsle och en mängd soldater finns tillgängliga för att förflytta människorna. Detta har senare använts som bevis för hur välplanerad denna aktion var. Och själva flykten då. Alla män i åldrarna 15-65 har skilts från gruppen. En stor grupp på ungefär 10 000 till 15 000 män bestämmer sig för att fly. Och en gemensam trupp tar sig till fot till staden Tuzla. Många är svaga och skadade och trötta och det är endast ett fåtal av dem som är beväpnade. Srebrenica är nu helt omringat av en bosnien-serbisk armé och polis. Många av de flyende dödas. Samtidigt försöker den bosnien-serbiska armén få männen att återvända till enklaven.
flesta tillfångatas och avrättas. Och det är först när de överlevande männen når fram till Tuzla som kännedom om händelserna i Srebrenica når omvärlden. Tre män som flytt till Potocari hålls tillfångatagna på olika platser runt om Srebrenica. I skolors gymnastiksalar, på fotbollsplanen, i stora hangarer, även i lagerlokaler. Männens ID-handlingar bränns upp tillsammans med deras tillhörigheter. Framför ögonen på FN-soldaterna körs männen till ett antal olika avskilda platser. En av de platserna dit de tillfångatagna männen förs är en lagerlokal i Kravica, nära Brutonac. Över tusen personer förs den 13 juli 1995 till denna lagerlokal, antingen med buss eller till fots, från de platser där de har tillfångatagits. Vittnen berättar om hur lagerlokalen bombas och utsätts för skottlossning. Av de som fördes in i lokalen överlevde bara ett fåtal personer. Efteråt berättar vittnen om hur kropparna efter männen som dödats lagts bakom en kulle och täcks med jord. Här ser ni denna lagerlokal. Under några få dagar avrättas mellan 7000 och 8000 pojkar och män. De flesta genom skott i ryggen eller huvudet. För att genomföra detta behövs tusentals kulor för ammunition, lastbilar, bussar, bränsle för transport, speciellt utsedda platser för avrättning och begravning och även grävskopor för att gräva massgravar. Ett flertal domar slår fast att uppsamling, transporter, mördandet och nedgrävningen av gravar, massgravar, genomfördes på ett mycket systematiskt och planlagt sätt. Här har ni ett citat ur Kofi Annans rapport i FN då. Genom missbedömning och en oförmåga att känna igen graden av ondska som vi konfronteras med har vi misslyckats att göra vår del i att rädda Srebrenicas befolkning från massmord. När det internationella samfundet ger löftet att skydda en civilbefolkning från massaker måste man vara beredd att vidta nödvändiga åtgärder om att hålla detta löfte. I FNs egna rapport om händelserna i Srebrenica så medger FN att man misslyckas med uppdraget genom fredsbevarande insatser och skydda befolkningen i Srebrenica. Och 1993 upprättas en FN-domstol i Haag. ICTY, internationella krigsförbrytartribunalen för det forna Jugoslavien, som har till uppgift att åtala och rannsaka misstänkta krigsförbrytare från forna Jugoslavien. Efter händelserna i Srebrenica hålls rättegångar mot ett antal åtalade. I domsluten slås fast att det som hände i Srebrenica var ett välplanerat folkmord. Radovan Karadzic och Milosevic och Mladic är några av dem som åtalas för delaktighet i folkmordet. Men det finns även andra mindre kända rättegångar, som till exempel den mot den bosnisk-serbiska officeren Popovic.